Men Joakim Lamotte är ju alltid på hugget och han passade på att få en liten kommentar av Chang när det avslöjades att det här faktiskt var en trollning. Och vi ska se några minuter där Joakim Lamotte intervjuar Chang Frick om den lyckade kuppen. Du har lagt ut en video där det framstår som att du har fått då de här 700 000 kronorna i elstöd som det har debatterats mycket om. Berätta om detta. Jo, så här. Om man har följt debatten så ser man att vänstern har varit jättearga på att det är hemligt vem som får utbetalt elstöd. Och de vill ju göra någon grej av att regeringen betalar ett bidrag till höginkomsttagare och det överklassen och bla bla bla. Vad man inte fattar det är ju att den som får det här elstödet har ju själv betalt en djävulusisk elräkning. Det är ju bönder och lantbrukare och företag som drabbas allra värst när elpriserna är så här höga. Vilket jag vill hävda beror på att man har stängt ner massa kärnkraft. Så jag vill trolla eller skoja med de här människorna. Som är så himla rasande över att någon har fått så mycket. Det är skattepengar man själv har betalt in. Det är dina egna pengar du får tillbaka. Vi skulle likväl kunna sänka skatten på el. Precis som vi har jättehög skatt på bensin och diesel. Det här skadar ju folk. Ja. Så jag gör en video som vid första anblick kan se lite trovärdig ut. Då, där jag kör temat att det är jag som har fått elstödet. Då har det blivit ett fel här hos Försäkringskassan. Och det jag har då förklarat, jo men jag har ju elhandelsbolag så jag köper ju stora mängder el. Men det har inte jag gjort av mig, det har ju gått vidare till mina kunder. Varför får jag det här elstödet? Och så filmar jag då skärmen och så ser det ut som att jag fått en utbetalning där från Försäkringskassan på de här pengarna. Och det är jättemånga har ju gått på det vid en första anblick. Det Men är väldigt titta. många som har gått på det. Vilka är det som har gått på detta? Vilka är de största namnen som har gått på detta då? Oj, jag har knappt hunnit kolla, men Daniel Svedin på tidningen Arbetet, han skrev ju en senare tweet att det här kan ju vara en trollning, för folk börjar ju ana. Men jag vågar inte säga vilket som är det största kontot. Jag såg Per Gudmundsson, så det är inte bara folk på vänsterkanten, även folk på Nej, högerkanten undrar det är vad är både det här? höger och vänster som har gått på det Ja. här. Ja. Men det är framförallt vänstern som blir, för det är de som har varit så himla aktiva och gapat om det här elprisstödet och kritiserat det. Högern har ju tagit det i försvar. Så det är väl framförallt ditåt jag är liksom, udden är riktad. Men jag la ju in hintar för den som kollar noga. För det första så skriver jag i första tweeten att man kan tro att det här är ett jävla skämt. Ja. Vilket det är. Ja, precis. Ja. Kollar man saldot och räknar med miniräknare noga, när man ser insättningen så stämmer inte saldot helt. Så den som kontrollräknar ser att det här kan inte stämma helt. Och sen la vi också till på skoj då att jag fått en inbetalning från OnlyFans. Men det har du inte då, eller? Nej, tyvärr. Jag vet att folk letar febrilt på OnlyFans nu och vill hitta det här, men jag är hemskt ledsen. Hade du lagt ut det på OnlyFans hade 13 000 varit lite, tror jag. Det är kanske så, ja. Jag med min snygga kropp.